Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Yes, Jörgen Jönsson, sista träningen innan matchen avklarad. Hur är läget i laget? Det är ganska bra. Det ser ut som att alla är friska och hela, så att, vi ser fram emot kvällen. Färjestad väntar som sagt ikväll på bortaplan. Hur går tankarna inför kvällens match? Ja, men jättekul. Derby, rivalitet har det blivit med åren och det ska bli jättekul att åka dit och försöka ta hem 3 poäng därifrån. Med ditt förflutet i Färjestad, hur speciell match blir det för din del ikväll? Men det blir kanske lite mer. Jag har varit där med Växjö några gånger och känt hur det är att stå i andra båset, vilket är lite annorlunda. Men ikväll blir det väl ännu mer känslor inblandat, så att, kanske en starkare upplevelse, hoppas jag. Vad blir nycklarna då för att vi ska få med oss 3 poäng från Karlstad ikväll? Ja, men det blir väl att målvakten spelar bra, att vi ändå kontrollerar pucken på ett bra sätt över hela planen egentligen. Och sen se upp med deras kontringsspel, för där är de ju väldigt vassa. Uppehåll här några dagar. Vad har ni fokuserat på under träningarna? Vi har väl förändrat lite grann som Niklas vill ha det och som vi har diskuterat. Så att, det har varit en del små saker. Och sen har vi ändå försökt passa på att träna lite hårdare och få in den där fysiska biten i det också. Så att, det känns som det har varit ett bra uppehåll, tycker jag. Härligt, Jörgen. Kör hårt ikväll. Tack så mycket.